32-39 eller 32-45 i matte 2C bevisar med hjälp av kongruens att diagonalerna i en parallellogram delar varandra mitt itu. Jag har förberett lite så ni ser den. Okej, ska vi titta på diagonalerna först nu då? Som jag sätter i bara. Så. Så. Vi skulle bevisa. Ja. Att de delar varandra mitt i tu. Alltså hälften, hälften. Vi kallar den här till A, B, C, D. Så har vi, vi ska deklarera först, A, B är lika med C, D. De är lika. Det finns som kallas alternativvinklar. Och den här vinkeln är lika med den där vinkeln. Alternativvinkel. Så länge de är CD och AB är parallella. Så vi kan... och det kan ni skriva här, parallelogram. Det står där också. Vinkel DCD, säger jag. Det är bättre med ACD. ACD är lika med vinkel BAC. Varför det? De är alterna vinklar. Det vill säga att vi säger också att AB, den här, är lika med den där. Finns det mer vi kan säga? Och vi kan också deklarera att den här är till alternativvinklar. Den här kan ha en annan färg. Den här och den där. Är också alternata, så vinkel BDC är lika med vinkel ABD. Och ni brukar göra så här. Så, de är lika, samma förklaring då. Det vill säga, vi har vinkel, sidan, vinkel. Vinkel, sidan, vinkel. Som vi kallar den här för M nu då. Så vi har triangel. A, M, B. Är kongruent med triangel. C, M, D. Varför det? Vi har vinkel. Sida, vinkel. Alltså två vinklar och den mellanliggande sidan är lika lång. Två vinklar är lika långa och mellanliggande sidan är lika lång. Okej. Om de är lika långa, det vill säga den här är lika stor som den där. Och den där är lika lång som den där. Vad har vi sagt nu då? AM är lika med CM och BD, BM är lika med DM. De är lika långa. Det vill säga de delar varandra mitt i to, vilket skulle bevisas.